Hej! Jobbar du som personlig assistent? Eller ska till att börja jobba som personlig assistent? Du kanske känner att du behöver lite baskunskap så att du vet vad det innebär att jobba. Det här är en grundkurs i att arbeta som personlig assistent. Där vi går igenom vilka förutsättningar du behöver för att kunna göra ett bra jobb. Jag heter Maria Pålhammar. Jag arbetar som konsult inom LSS-området. Välkommen till kursen.